stänger jag ut det rena då. Nu ska vi göra den sista av höstbruket. Vi brukar 530 hektar åkermark. Här ser vi verkstaden och där nere ser vi torksilosarna och vindkraftverken i bakgrunden. Vi producerar ju då vete och raps och sen då el genom våra vindkraftverk. Det är möjligt idag. Ja, det är en härlig höstdag. Tja! Här inne så servar vi maskiner. Lite reservstål och lite svets. Kommer de. Här ser vi lite olika maskiner. Bakom mig precis här har vi skärbordet i tröskan. Sen har vi en plog här. Som ni ser, en av plogarna på gården. En kultivator. Elproduktionen är ju kontinuerlig över hela året skulle jag säga. Den står ju där ute och snurrar hela året runt. Sensommaren, tidiga hösten här, augusti-september. Det är då vi har som mest arbetsintensivt. Det är då hela skörden ska in. Och vi parallellt höstår nästan hela gården också. Alla med rätt intresse kan absolut bli lantbrukare om de skulle vilja. Du känner ju att du har ett ansvar för framtida generationer, så får man hoppas att de besluten vi gör är rätt. Vi befinner oss väldigt nära Vättern, så en av resurserna vi definitivt har här på den här ytan är ju vinden. Det finns ju självklart för- och nackdelar med vindkraftverk. Nackdelarna är ju framförallt att de kanske väsnas då, eller att de ger skuggor, med fördelarna övervägande. Akta här förresten, här har de suttit. Det är ingen som plockar upp här på landet, ska jag säga. I mitt jobb så innebär ju mycket att man får ut de dagarna. Lastare, det är det bästa han vet. Nej. Vi rör oss upp mot huset. Vetskapen om att elen som vi producerar här den används i som bara grannindustrin nere i Borgen. Det känns bra att vi kan erbjuda närproducerad el och närproducerade produkter till närområdet här. Alla som har miljöintresse och känner att de vill vara en del av utvecklingen framåt kan ju självklart bli elproducenter. Kom då! Nu stänger jag ut er igen här då. Ha ha ha!